med Saki går att gå in i den här matchen, men då får jag säga att han har positiv record på mig, bara en friendly sack. Så vi får se hur det går. Och sen första gången så är jag jättenervös och spelar så här. Han höll ju på att vinna den, och så fick du den där gimpen igen. Massa air dodges och sen bara vänta, jag har free kill här. Ja. Och så fick jag free kill och bara okej. Okay. Ja. Och game 2 var lite såhär, men nu är jag lite säker om mig. Jag har lite såhär, det gör ingenting. Jag kommer inte komma bak ifrån jag förlorar den här, så jag kan experimentera lite grann. Och då gjorde jag det. Mm. Och det slutade rätt bra. Så jag är nöjd. Han får inte kalla mig hans bitch. Nej, nu är det som kallar honom hans bitch. Men nu kollar vi på den här matchen. Det är Impex mot Dileva. Dileva. Ingen av dem kommer från Stockholm. Nej. Dileva är från Göteborg. Ja, och Impex är från Uppsala. Impex är känd för att gimpa väldigt mycket. Och speciellt när det är lag. Så på Netplay så är det allt han går för. Men i verkligheten här, då... Be mig inte. Nej, men du. Det är ingen discredit. Det är en av de bästa sätten att spela kik. Men här så är han mycket mer comfortable att liksom gå in. Så det man gör här, han kontrollerar space under fall. Oh my, Dileva! Han är Dileva är bra på tech. Kolla här, ser du hans recoveries? De är jävligt bra. Och sen får han gimpen, missar gimpen. Det är inte Netplay där, det där var Netplay då. Netplay. Det där är The Gimp Master. Vet du det? Dileva! Men du sa ju typ Dileva eller något. Jag är ledsen. Det är lugnt. Dileva diar Atron rätt, men funkar inte. För Impex för övrigt, han kom ju med på förra parranking. Jag tror han är femma nu i Uppsala. Ja, det förvånar mig inte. Han kom bättre i Netflix-turen än vad jag gjorde. Han hade mer tålamod än fienden och vann på det. Såg du Akurattacks mot... Ja. Den är legendarisk. Alla i chatten som inte har sett Akurattacks mot Impex. Det är fan det roligaste klippet. Sök upp det. I vilket fall, som du ser här, han såg i Light Shield för han vill inte bli shitpokad. Och det är skitbra. Och han verkar ha bra förståelse om vad han ska göra utan liksom ute själv. Mot Falco. Jag ser honom wave dasha bort på ett sånt sätt att Falco har svårt att följa upp. Istället för att bara rolla som liksom option. Impex är också en sån snubbe som också brukar klaga på Falco-matchen egentligen. Det förvånar mig inte heller, för den är svår för Kyk. Hon måste helt enkelt få starkare öppning än vad han får. Ja. Och det får han ju här. Det är det som han vinner på. Han har lättare att klara tillfället. Vet du, när vi spelade ju på Newt. Då var det väldigt mycket såhär, hur hanterar man lasrar och sånt. Men jag tror att han har blivit mycket bättre sedan dess. Ja, det syns här i det att han har tränat på det. Han är så nära hela tiden att Falcon aldrig får laser. Såg du där? Han var i luften och blev träffad laser nära till en bort och fick one conversion liksom. Sådana saker, han gick aldrig på det förut. Så han har blivit mycket bättre på det. Nu måste Dileva adapta och bam! Rätt convincing där i slutet. Johnny Fight är en mobbare. Lägg av. Jag vet inte vad man ska kalla det med tanke på alla som kom från Stockholm säger att mitt dialekt är typ mer amerikansk än något annat. Ja, det är det jag menar. Alltså, de tycker att dina R är såhär Stockholm R. Men det är såhär, du säger inte R som att, alltså stockholmare känner ju såhär, det låter inte som det är stockholmare. Nej. Utan jag menar. Det är jättekul, för alla svenskar, kommer du från Amerika? Ja. Och alla som är utomlands bara vet direkt att jag är svensk. Ja. Det är så jävla kul. Det är weird. By the way, Tony, jag är inte född 2001. Jag är född 1999. Är du 99? Ja. Du är två år. Sharp är nog också någonstans där. Är han är 98, tror jag. Det var The Fight of the Inglings. Han är antingen ett år under mig eller samma år, tror jag. Ska vi? Jag är glad att jag får vara streamhogger idag. Jag har fått så jävla många matcher på stream. Har du? Leffen, Sharp och... Ja. Jag kommer inte ens ihåg namn. Gud vad BM. Stax. Se, jag har redan så här tagit bort allt med minnen om den matchen. För att det kändes så choke för båda oss. Du är inte för 2001, eller hur? Han nickar... Jag är 2001 faktiskt. Jag är inte gammal. Vill du på kommentar? Nu kommer vi till det här att... kolla på det här. Impex vinner neutral exchangerna på banan som är sämst för kik. Med hög liksom, marginal.
till Leva, no! Impex, no! Nej, men det var fint. Ja, okej, det var fint. Då så. Han gjorde, vad heter det? Homie Stock. Han, det var en snäll Homie Stock. Det är roligt att ett Impex är en sån som kan gimpa där hur som mycket som helst, men... Homie Stock. Homie Stock, fan. Men alltså, jag uppskattar det. Gimping ja. Är seriös, såhär, respectable. Och minst du i IRL. Jag tycker inte det är så mycket i Netplay. Nej, men alltså... IRL gips är bara broken. Jävla mobbar du Johnny Fight är. Kolla, men det Leva, han Homie Stockar inte tillbaka. Så, nej, jag ska vinna. Fuck. Han ligger ju under, så... Nej, du har inte uppdaterat. Ah. Impex, yeah. Yes. Bam. Åh, oh, det här kan leda till sex saker. Impex ångrar nog att han Homie Stockar nu. Det tror jag inte. Han är inte som person. Han är legit. Det här var snyggt. Det här var snyggt. Oavsett outcomen här så är det bra för Impex att få bort den enda riktigt dåliga banan i den här kampen. Åh, oh, nu är... Åh, det där var nära. Det där är det du säger. Får dig att skaka i solen liksom. Och nej, jag vill inte... Det var så nära som det kan bli. Det Leva är väl uttalet som. Det Leva? Ja, det är väl perfekt att uttalet. De sa att jag uttalar fel. Ja, det Leva. Oh my god! Nästan en uppdel. Oh, kan man ha den? Oh, det Leva! Oh, ta den! Ta kanten! Och får... gör... Okay. Oh, han uppbed inte ens. Han vill inte. Han sa nej. Vet du vad? Johnny Fight, en typisk Paradise Hotel-deltagare. Vad fan? Vem är Lego-kungen? Och varför vet han vem jag är? Och varför säger han att det ser ut som 14? Men... Han måste ha gått till takkontoret någon gång med tanke på att det är en samtalsämne när du är liksom i konversationen. Antar det. Wow, double jab, inte grab. Men det här är rätt coming soon i början. Ser du snabbt i Leva rör sig den här gången? Och han utnyttjar crowd cancel där game lite bättre än han gjort tidigare. Och han fick kanten. Det där är en heartbreaker. Var det noll? Ja, nej, det var inte. Nästan. Det var 60. Jaha, okej, då var det lugnt. Är inte lugnt. Nej, men alltså. Ja. Det var ingen så här. Fuck. Nej, det var snarare så här. Fuck, jag hade kunnat bära en gång till liksom. Ja. Det Leva... Vet du det? Ja, just det. Det är 1-1 nu, va? Ja. Han är tydligen Red Blaze. Ah, Red Blaze. Ja, men då vet jag inte. Jag vet inte. Han är ett västeråsare också. Okej. Okay. Han är trea där, typ. Eller han kom trea på senaste turen. Okej. Okay. Efter Sharp. Det ser mig lite. Uff. Välfärdsstock. Ja, men det är det vi borde kalla Homie Stocks nu för tiden i Stockholm. Och i Sverige allmänhet bara. Oh. Det är välfärd. Oh. Impex chasing. Fan, det Leva är en riktig turre! Han har en riktigt bra combo game mot Kika. Han får sig 50% från en opening på 0% och det är legit. Uff! Uff! Som ser här, det här är vad jag kallar legit. Let's go, det Leva! Sen håller han ju stage positioning väldigt bra. Han avslutar inte sina combos utanför fienden så att de får stage positioning, utan han avslutar dem i mitten. Det är det man vill göra. Och det, jag ser honom så här, han overextender inte alls. Så. Bra! Fan, bra det går med det. Det här är ju också en sån här bana som, även om Impex countpickar den, jag tycker inte att den är så mycket bättre för Kika än vad det är för Falcon. Nej, jag känner att det här är en av Falcons bästa banor i den här matchen. Ja. På grund av att han når upp till högsta plattformen, han kan ta där plattformarna liksom genom dem. Ja. Och allting. Auto-cancelaren. Ja. Det här var sick. Som sagt, han spelar safe. Så han retreatar med sin där, eller går förbi liksom, han inte kan bli grabbad. Ja. Han gör allt han kan för att inte bli grabbad, liksom. Det är vad han går på. Det här är verkligen inte samma Leva som man annars ser. Det här är inte den vi såg i två games redan. Han steppade upp otroligt. Och nu är det basically jämnt. Let's go, Leva! Leva fire! Jag litar, alltså, jag kan se Impex har här då. Ja, kolla! Gör inte akurattacks! Nej! Det är inte akurattacks. Ja! Det är inte akurattacks när akurattacks hade 4 stocks kvar, okej? Okay? Ja! Det Leva, kom igen! Han bara vara patient. Impex är tillbaka. Åh, den är får tilta. Han ville down tilta.
Antingen Dauntless eller Jävel. Båda två. Dauntless hade ju dödat. Det är sant, men Jävel hade ledat in. Oh, oh my god, det här är läskigt. Det här är läskigt. Vilken kombo! Vilken kombo! Impix! Holy shit! Åh, men Dileva får den! 2-1. 2-1 till Dileva. Efter att Dileva har upsetat... Leffen? Nej, men fan, han upsetat någon annan. Jag kommer inte ihåg, men... Okej, de tar det lugnt. Tom, vad händer? Nu är pacen mycket, mycket saktare här än vad tidigare. Och det är bra. Holy moly, Dileva going to have! Skinkpacka! Det känns som att han har momentumet på sin sida. Let's go, Dileva! Jag tror stora skillnader här just nu hur de hanterar pressure. Jag ser Impex skaka på huvudet en del, men Dileva är helt fokuserad på att gå in på killen. Som vi snackade om innan, han stör ju sig på... Yes. Falcon. Det kan ju vara att han känner lite så här, åh, vad jobbigt. Jag vill inte möta de här lasrarna. Vad jobbigt. Precis. Där. Han fick hoppet precis va? Han ja, back it. Uff, det var bra. Snyggt av Impex. Det roliga får där hade dödat innan han gjorde upsmash istället. Åh! Back. Åh, han missade. Men han gjorde shit. Jag tror det var på någon mål. Det var lite för högt tror jag. Ja. Ja, men alltså. Han missade ju oavsett om han kunde nå eller inte. Vad du menar? Ja. Och BAM! Double up mix-upen. Oh, vilken CC! Dileva CC är jävligt bra! Ja, det gör han. Det är något som han är bäst på. Han är också bra på att veta när man inte ska göra det mot, säg, Fox. Där! Han hade kunnat göra reverse där! Åh, oh, nej! Åh, det här för mix-up! Han tar den! Back! Nej, fel håll! Vad gör du, Dileva? Du har ju här! Han är riktigt duktig med damm i mix-upen. Det var sick! Ta kanten. Wow! Okej då! Du har någonting att lära dig av här mannen alltså. Ja, jag har lärt mig att man ska tydligen göra en unsafe there. Och Impex gimpar, han missar. Det där var så jävla snyggt. Och det här kan vara stort. Det här kan vara riktigt jävla stort. Han doppar ner och tar honom. Han kan inte se sig någonting längre. Det här var bra angle. Precis utanför F-titeln. Det här, this is... Det här är fan, om Dileva vinner, då är det ju inte bara Stockholm som är shambles, det är fan Uppsala är shambles också. Han har uppsättat acid fuck var jag uppsättat. Ja! Just ja! Så han har uppsättat max... Åh, kommer han uppsätta en Impex? Då har han en riktigt fin winners run han har. Han är ju winners också! Här mannen! By the way, uppsättade jag stacks eller inte? Ja. Okej, det var det jag trodde jag. Det var en uppsätt i spaghetti. Oh my fick oh my god! Nej! Han ville droppa igenom! Det var så nära! Det är så jävla hype. Ja. När blev Dileva en gud? När han kom till Stockholm. Ja, när han satt sig på tåget och tänkte nu ska jag try hard för en gångs skull. Ja, jag har lednat play med honom, han spelar inte så här bra då. Nu är han sick! Vi switchar man. Åh! Yes! Ta bara kanten! Okej, där fungerar det också. Kan man switcha campsen? Ska vara hyl, tror jag. Nej, det är bara den. Ja, så. Nu är det sådär istället. Det gör... Det är semi. Ja, det är bra. Dileva. Off. Jäklar vad Impex har tagit i kapp nu. Impex går för jätte-unsafe-uppers. I det att han väntar inte med dem så att de blir hard-hitting. Off. Utan han går för soft-uppers. Ja. Dileva hoppar till plattformen mycket nu, jag tror han är lite nervös. Ja, det värsta är han tradar med allting. Han vill vinna i clinches för man. Oh my god! Han väntar! Lugn! Jag tror det var missklick först och så... Oh my god! Det där kan vara killet! Nej, det är inte killet! Ja, Dragon Ball Z. Han får lasen, ja. Och han är död. Det var bra. Impex tog i kapp. 2-2. Super hype games. Jävligt nära. Reverb kallar det för tidigt. Dilevas counterpick. Jag pickar Pokémon Stadium. Här är griften. Det är faktiskt bra tycker jag. Impex chargear nålar och kastar på ingenting.
Typical ping, Ping-X. Ping-X? Även IRL är en Ping-X. Det lever. Använder mycket mer fade toward backers nu. Jag tycker det är jättedåligt. Han spacear backer, avser backer så jävla dåligt tycker jag. I friendlies alldeles nyss gick jag puff. Ja. Och lyckades bara ducka under den. Va? Ja. Och då lät han mig ta resta en AC-bär. Jag bara gick under den så tog han sig emot mig. Ja. Och, så det är någonting jag måste jobba på. Speciellt mot Cheek här så får man så grabs ifall han inte spacear. Det ser ut som han gör dem med A. Och ja, då får han en full fade mot dem. Och det vill han nog inte. Nej, fast där gör han med C. Ja. Jag tror att han har lättare att göra själv med A. Ja. Det är jag också. Men jag försöker jobba mot det. Det är fortfarande jämnt. Yeah, I'm English speaking. I can work. Okay, back. Backer. He wanted the laser reset there. Yeah, he missed it. That was a phantom hit of the ages. Yeah. Shit poke. Oh my god. He's dead. That was so sick, Nair. Just hit him with the tip of the foot. He's taking a deep breath to relax. Stabilizing his breathing. Dileva is definitely jumping up very high now. He keeps like, yeah. He's gotten into the habit of double jumping whenever he's impatient. Yeah. Or scared. That was good though. He mixed him up. Regular get up? No. It was regular get up. Yeah, but it was way late. And that's it. Yeah, okay, there we go. You're on the fight, I'm sorry. Okay. Okay. Bam. That was an up smash. He keeps doing up smash on the platforms, and I mean, it's alright, but I think you can wave land like up tilt something's better. I think he missed the input for the jump there, realized he missed, maybe, and went for the up smash, because he stood still a bit longer than him. Yeah. Dileva can definitely do this, though. I trust both of them. He's lost a bit of steam. But if he plays patiently enough, I think he has the advantage here. Look, that he has run in. Yeah. And he got the CC, but he didn't do anything. Double jump. He lost his jump there. Yeah, yeah. He keeps giving him the free combos. Oh my god. That was a turnaround. He does shine turnarounds a lot. It's pretty interesting. Oh. Shine okay. Backer, maybe. Yeah, I thought it was shine backer too. That could have killed. Yeah. Doesn't matter though. He gets the ledge. And regular get up. Yeah. He can still do this. One combo. One big combo. Oh, Impex gets the start. Oh, he misses the tech chase. Dileva starts a combo. Gets stuck in his shine. At this point, it's basically even in my opinion, because Impex is a no CCing. Oh, he would have been dead there. I think, honestly, if Dileva wins this, it's because of the windmill there. Oh my god! Did you see my reaction? Oh! Oh, this is super scary. Shine! Oh my god, Dileva! With the random F-smash of the ages! What is-